Fredrik Palm heter jag. Och till vardags så jobbar jag på ABB, jobbar med försäljning av industriråd. Ja, och jag är här för att berätta om mitt intresse för Lego. Och man blir lite rädd när den första talaren sa att man kan ju faktiskt bli utkastad härifrån sen. Så att vi får se hur det går. Jo, jag har ju varit barn en gång i tiden, född på 70-talet. Och det var ju ett annat samhälle då som vi levde i. Det var ju inte så mycket prylar som det är nu. Och barnen fick inte stora leksaker vid både jul och födelsedag. Och det var lite mindre och inte lika mycket prylar. Så att på den tiden så längtade man ju verkligen efter att man ville ha mycket leksaker. Man bläddrade i katalogerna och hittade de satserna man ville ha och så. Vi ser på kommunsmärken där. Ja, jag hittade på nätet några av de satserna som jag hade när jag var liten. Jag kommer ihåg särskilt den här rymdstationen som jag hade. Den var jättefin och rolig att bygga. Och polisstationerna finns ju fortfarande och såg som inut. Och ja, jag hade ett stort intresse för att bygga med Lego. Både att bygga sådana här satser, men även så bygger jag en hel del fritt tillsammans med kompisar och så. Så det var mycket det man gjorde. Men som jag var inne på lite innan så var det inte så att man fick en jättestor mängd av Lego. Så att jag hade väl ett litet uppdelt behov av Lego även. Jag kommer särskilt ihåg den här. Den önskade jag mig